Hallå allesammans och välkomna till TES fredagsspecial. Ja, som ni vet så har jag varit dålig på, om inte riktigt usel, på att blogga och hålla det uppdaterat. Det har fått vara J som har slagit det släpet, tagit det släpet än så länge. Och anledningen är ju att vi har haft så mycket i skolan helt enkelt. Vi har ju haft Friskis och Svettis som var ett riktigt roligt pass faktiskt. Och samtidigt så har vi anordnat en dag för en skola, 180 elever ungefär, där vi har haft olika aktiviteter och så vidare. Och så håller vi på att planera inför Budapestresan och så samtidigt håller vi på att planera för segelveckan. Så att det har varit otroligt mycket nu för tiden. Men i alla fall, snart bär det av till Budapest i alla fall. Och Friskisen och Svettisen är avklarad. Så att man känner sig bara lycklig över att det går framåt. Nu är det bara examensarbetet som måste bli klart också. Och det känns som man har, ja, ni vet, flera olika samveten i sig. Ni vet, ja. Ja, ni vet. Vad händer idag? Ja, det är den här Pride-festivalen här i Växjö. Så jag ska faktiskt gå med i tåget med mitt sommarjobb. De har blivit ombedda att gå med i tåget, så att då hänger jag väl på det. Och sen så är det lite mat efteråt. Det låter trevligt faktiskt. Och sen så ses väl I och jag också senare under dagen, så får vi se om vi spelar in någon rolig grej till er allesammans. Men så ser det ut, och packa inför Budapest ska jag också göra. Och för det viktigaste är ju också att packa inför segelveckan. Så att, ja, det är bara att kötta på, säger jag. Men vi hörs på bloggen och ha en riktigt trevlig helg på. Jag säger som vanligt, bara ni får det så bra och jag får det så bra, så är jag nöjd. Hej då!